kära dagbok. Det är så svårt att förstå den äldre generationen ibland. Det är ju som att de pratar ett helt annat språk. Alltså den här brädan, jag fattar ingenting. Det är ett streck där och så står det åka pater. Vad betyder det? Där. Hade du inte varit vaken hela natten och knarkat och spelat tv-spel så hade du begrepet att det står åkåpater. Jaha. Avkapad. Mm. Ja, ännu en låt hänger nyttan.